Jag vill bara börja med att säga att till alla er feminister där ute, så kolla igenom den här videon innan ni dislikar och ger en negativ kommentar på min introduktionsvideo. Vilket ni absolut ska se som er demokratiska rätt att göra efter att ni sett vad jag har att säga. För jag är inte emot mer jämställdhet mellan män och kvinnor. Jag vill bara säga varför jag inte är med i den feministiska rörelsen och delvis vad jag har emot den. Så nu börjar den egentliga videon. Jag vill förklara ungefär var jag ligger när det gäller politik, hur min politiska inställning är, därför att jag ska göra olika videor där jag snackar om politik, och då är det viktigt att veta vad min personliga åsikt är så man kan ta ställning utifrån det. Och den bästa definitionen av mig själv, enligt mig själv, är vänsterpartist men inte feminist. Jag står bakom det mesta Vänsterpartiet gör. Jag tycker det är bra med deras jämställdhet, och jag tycker även att det vore bra om det blir mer jämställt bland män och kvinnor i Sverige. Så då kommer vi då till frågan varför jag inte är feminist. Och ja, det kan låta motsägelsefullt eftersom Vänsterpartiet i stor del står för de feministiska värderingar. Det kanske är det partiet i riksdagen som har jämställdhet och jämställdhet mellan män och kvinnor som sin största fråga. Men jag tycker helt enkelt att det är skillnad på jämställdhet och feminist. Jämställdhet är som själva fenomenet, att det ska vara lika mellan fattiga och rika, det ska vara lika mellan män och kvinnor. Medan feminism är själva rörelsen som har byggts utifrån det här med jämställdhet mellan män och kvinnor. Och när vi talar om det här är det också viktigt att tänka på att det här är vad jag definierar mig som. Min definition av feminist kanske inte är den som står i ordboken. Min definition av feminist kanske inte ni håller med om. Men eftersom frågan är vad jag definierar mig som, så har jag rätten att förklara vad feminist är för mig och varför jag inte tycker att jag är med i den rörelsen. Det finns framförallt 3 saker som jag anser att feminismen står för, som inte jag kan stå bakom. Det första är den generalisering som finns bland feminister. Det finns en väldigt stor ilska i den feministiska rörelsen att man är som arg, och det är väl förståeligt eftersom de har ju på många sätt blivit kvinnor har på många sätt blivit behandlade dåligt och man vill ha likhet. Men det man gör är att man går ut över männen. Det här är bara en punkt av många. Vissa hade nog sagt att det här är typ det enda som man gör. Men ja. Och jag fick exempelvis höra en historia för en vecka eller 2 sedan om en person som behövde hjälp och var i en bensinmack, och det var massa män runt omkring och ingen hjälpte henne. Och det min mamma säger då, män. Som att det är män i allmänhet håller på med sånt här. Jag tycker inte att det är sånt är bra. Jag tycker man ska se det som att de specifika männen var dumma. Och en annan sån här typisk, vi lever i ett mansdominerat samhälle. Sverige är ett av de mest jämlika länderna i världen. Och visst, män har mer makt än kvinnor i samhället. Men jag tycker ändå det är fel att tala om som ett mansdominerat samhälle. Visst, det är lite mer dominerat av män och, eller ja, det kanske till och med är ganska mycket mer dominerat av män och kvinnor. Men jag tycker just inte om själva definitionen. Det andra är det här med att det ska vara så exakt jämställdhet. Att män och kvinnor ska tjäna exakt lika mycket. Och jag är sån här som jag tycker man kan nöja sig med nästan exakt. Det behöver inte vara 100%, det kan vara 90%, nu är det 87%. Jag skulle tycka det var bra om det var alltså över 95%. Men jag tycker inte att 100% är så otroligt nödvändigt. Jag tänker att ligger man på de nivåerna så är det bra. Och som kvinnor föder barn så blir det ju som en svårare situation att anställa kvinnor. Man måste göra reformer och sånt. Men det gäller att liksom lägga det på en rätt nivå. Jag tycker heller inte att man ska dela upp dagarna så man måste ha exakt lika många dagar i båda.
Pappaledigheten tycker jag är jättebra och sådant, men jag tycker inte att det behöver vara så att det ska vara exakt lika många dagar mellan kvinnan och mannen. Jag tycker helt enkelt att det kan väl föräldrarna få bestämma själva. Jag är inte för den så här att det ska vara precis lika. Jag tror att det räcker med över 95% så är det i princip blir jättebra. Ja, okej, jag måste försvara mig ännu mer här, men jag tror helt enkelt att det blir för svårt att fixa så att det blir exakt 100% och jag nöjer mig med nästan 100%. Det tredje är att man vill stödja vissa förslag. Feminismen står som också för de här HBTQ-personerna, att homo, trans, bi, allt det där. Människor som känner sig annorlunda. Och vissa av de förslagen kan inte jag stå bakom. Exempelvis, jag säger inte att man vill avskaffa det biologiska könet, men jag tycker att det biologiska könet ska få finnas. Vi ska behålla evolutionen som den är. Det ska inte ersättas med någonting att man själv ska få bestämma bara vad man är. Jag tycker det är bra att man får säga att man är någonting annat, men jag tycker inte vi ska avskaffa det biologiska könet för det. Jag är också tveksam till att införa ett tredje kön. Jag tycker det går som för långt. Jag tycker att det räcker med... Okej, man kanske... Där är jag tveksam. Om man ska införa det eller inte är jag väldigt tveksam för. Men jag tycker helt enkelt att det är för mycket... Det är som en ilska i den... Det är förståeligt att det är en ilska i den feministiska rörelsen. Men vissa av den ilskan översätts till saker som jag helt enkelt inte kan stå bakom. Och om ni inte tycker om det jag säger så okej. Om ni inte tycker om mina åsikter så är det helt okej. Men det är mina åsikter.